Hadi högerkanten, lite Emil. Ja, gott tänkt. Bra. Ja, där är det. Ja, det är sånt. Ja, kom igen Henrik. Nej, jag är inte det är 6-3. Jag kan ju bygga en domar. Ska vi så? Ja, så. Ja, åh, det bra! Bra försök! Kom in igen då till kampen. Han Tobias, han startade. Det är något ett kvarter då. Tobias! Ja, pass. Jobb. Nej, åh, shit. Tobias, fort. Jag var inte säker på att jag hade gjort den här. Jättebra, Jonas! Nej, ja, bra. Det var rätt här, så jag tror jag bara varit lite stressad för han kom i andra. Kom igen! Åh, det är bra! Ja, bra Erik! Sakta kina på sportfruen i kväll. Jag är på film. Ja, det hade jag. Tack. Ja, kämpa. Ja. Nu har du Tobias, bara upp i kroppen, barn. Du är största. Kom igen då! Kan det? Ja, det är bra! Han mår massa, jag är lite bliat. Lennart är av här. Hej då Lennart, bra. Fortsätt. Åh, oh, kom igen. Bra. Nej, Gerge, där han. Ja, bra, han är. Och stötta någon av hjälpen. Jag kan ha lite lat nu. Det är skjert på. Det är skjert på, alltså. Steinar. Nej, jag får kasta honom. Steinar, så byt med den. Kämpejobba. Kan du spela min mål i dag? Ja, Henrik! Två. Kanske du? Ja, det är bra! Bra, Henrik! Den har så köpt det väl. Flyt! Bra! Bra det! Åh! Pass på, jag kan hjälpa höger. Men... Oh, nice! Nej, bra! Håll högerkanten, lite Emil! Ja, gott tänkt, jobb där. Något tänkt försvar, inte bestått han nu. Bra, Tobias. Kom igen, försvar. Ja, det är lite lugnt. Ja, som det.
Ta med. Tobias, ta Tobias. Fortsatt. Nei, må gå på han. Ja, bra. Og så skjuter du. Rett ut. Ja, så fort. Du skal få komme inn snart, må du ta en sånn. Bra! Bra! Jeg tror det bare her. Jeg kan se Sondre har vært uten her. Vi får se. Lenger. Jeg vet hvor lang tid her. Da vil vi se. Henrik! Kom igjen, følg med! Opp! Til å spise. Nei, han har falt over! Bra! Bra! Hei. Hei. Jobbe, Steinar! Du har nå stått og kvitt deg nå. Kan jeg få kjøpt opptaket av Henrik? Ja, det kan bli så mye. Det blir senere på sportsen. We'll be right back.